Den största utmaningen, det lär nog vara att hitta rätt husmodell. Det finns ju oändligt med husmodeller. Och det gäller att hitta vad kunden själv vill ha. Så flera gånger blir det att man kanske måste rita om det ett x antal gånger innan man hittar den absolut rätta. Men det är en rolig utmaning och det är ju kul när man träffar rätt. Hur jag lyckas bäst för att få nöjda kunder, det är nog genom att lyssna. Det är nog det absolut viktigaste. Sen försöker jag att svara så fort som möjligt. Och det går ju så där ibland. Det är lite tufft på helger och det, men jag försöker ändå att svara då om jag hinner ha tid. Så det viktigaste är väl att lyssna på vad de vill ha helt enkelt. Ett tips jag kan ge till de unga som vill komma in i den här branschen, det är väl bara att ge hjärnet och krika på så mycket man kan och orkar. Och ge inte upp, ska jag säga. Mina framtidsplaner här på mitt arbete i alla fall, det har jag som mitt börja tänka på riktigt än. Utan mitt mål nu är bara att kriga på det nu och göra det bästa utav situationen. Så jag har inte några nya planer på GN så länge. Jag ska fira det här, det blir partaj. Nej, lite fin middag kanske, ta det lugnt, ha det trevligt bara.